Hej hej och välkomna till ett nytt avsnitt utav den svenska Journeyman här med Mr. Jostik. Och det är inte allsvenska premiär med Djurgården, för att jag såg det att det är ju, vi har kvartsfinal i Svenska Cupen, och sen har vi, om vi vinner den här matchen då, kommer vi göra. Inga problem, no jinx. Kommer vi möta något lag i semifinal. Sen är det så logiskt så att finalen i Svenska Cupen kommer mitt i säsongen. Perfekt, bra gjort, bra upplägg. Men som du såg när du klickade på den här videon, big announcements, stora pålysningar, heter det så? Jag tror det heter så. En tittare, en underbar tittare som heter Joakim Söderholm, som kollar på den här kanalen och den här serien, mycket fin människa, föreslog att vi skulle köra ett live-avsnitt på YouTube. Jag brukar oftast streama på Twitch, så hoppa gärna in där och klicka följa, så kan du se när jag går live på Twitch. Twitch är lite blandat, där spelar jag mer blandade spel. Men jag tänkte, eller han föreslog, och jag tänkte också att vi kör ett live-avsnitt på YouTube, för att det är här alla mina FM-tittare är. Så, papper och penna, plocka fram mobilen, plattan. Lördagen den 1 mars så ska vi köra ett live-avsnitt på FM tillsammans. Så det här är viktigt, om du ringer på klockan, när du har min, på min kanalsida, så finns det en liten klocka där, man prenumererar, så finns det en klocka, man klickar på den, så får man alltid en liten notifikation när en ny video kommer upp eller om jag går live på YouTube. Så tanken är att vi ska helt enkelt göra ett live-avsnitt tillsammans. Så lördag den 1 februari, någon gång på eftermiddagen antar jag att vi börjar. Så det är big announcements som jag hade, stora pålysningar. Så det andra jag hade var lite mer ramble-mässigt, bara min ena tankar, att vi har ju tagit oss upp från botten till toppen i Sverige. Vi har vunnit allsvenskan, och vi ska ju såklart ut i Europa nu, som vi har sagt. BP har lagt ett bud på Filip Andersson. Okej, strunt samma. Mina tankar lite framåt, just det, till Francesco, manager för Hammarby nu för tiden. Jätteramligt vart det direkt. Jag vart distraherad av spelet. Frågan är om jag ska, om en eller två säsonger med Djurgården, avsluta den här saven och starta en ny save med något annat lag. Kanske köra ett lag hela vägen upp, så som jag brukar spela när jag spelar privat. Alternativt så öppnar vi upp via FM här. Lägg till, ta bort ligor. Att vi går in och lägger till, typ plocka bort, eller ja, vi kanske skulle kunna ha kvar division 2 också, men lägger till massa ligor och arbetar oss uppåt ut i Europa med Mr. Jostik. En tanke. Så du får gärna kommentera, och ser du att någon redan har kommenterat det du tänkte kommentera, så kan du alltid bara tumma upp det. Alltså, vill ni, när den här serien börjar ta slut, jag tänker mig en, två, tre säsonger kanske. Kanske mer. Mellan en och tre säsonger till. Beroende på hur mycket, om viewsen fortsätter som de har gjort. Jag uppskattar att ni kollar jättemycket. Det har varit jättetrevlig den här saven. Rolig. Men en tanke, antingen så bara börjar vi en helt ny save, eller så öppnar vi upp och Mr. Jostik sticker ut i Europa på samma save. Fast det blir en journeyman runt om i världen istället. I don't know. Det var lite tankar jag hade, att vi fortsätter på exakt samma save bara. Så skriv dina tankar kring det, hur vi ska göra när den här saven börjar komma till sitt slut. Vem stod förra matchen? Joelsson stod. Så det är Claudio som ska stå idag. Jag verkligen, de får varannan match. Alternerar. Väldigt mycket.
Så att jag inte hinner någon. Är jag trög eller står det inte att Joelsson står? Jo. Så Claudio, Bajse Larsson, Mikkel Bustkus och Näsholm. Ska bli det Näsholm? Känns som att vi vill ha gamla granen där istället. Och sen... Joelsson kan väl sitta bänk den här matchen. Herrich. Jag har inte letat någon spelare sen förra avsnittet. Jag sa att jag skulle kika lite på vänsterbackar. Men jag har inte gjort det än så länge. Just to inform you where I stand. Odd, lille pojken. Inställd för senset. Så. Nu ska vi gå ut och krossa de här Bayern Hammarbyarna. Dodds på topp. Svensson till vänster. Miguel till höger. Granberg, Stockebäck. Kuso, Mycklebust. P. Larsson, Bajse, Lövik, Claudio i mål. De värvade Falenius, va? Han lirade väl i... Nej, okej, just det. Så han lirade ju i Hammarby. Det var Malmö som var lite sugna på honom. Det är dags. Mister, det är dags för derby. Jag ser fram emot den här matchen. Har du inte pratat med laget om vikten om att inte bli inledd i en massa onödigt gräl? Påminner grann att hålla sig lugna. Ditt lag innehåller inga överraskningar. Vi måste få en bra start. Claudio har spelat bra i målet. Hur viktig han är idag. Vi har tur att vi har en bra målvakt. Vi har faktiskt två väldigt bra målvakter, skulle jag säga. De har också en väldigt bra målvakt. Nonelin Dovin. Som jag inte har talat om, men han är ingen regen slash newgen, utan han finns. Helt på riktigt finns han. I kött och blod. Oj då, här kommer Hammarby med ett uppspel som stannar av lite grann, skulle jag väl säga. Om jag uttrycker mig snällt. Men, likväl. Bajse! Bra Claudio. Bra, snabbt uppspel. Oj, snygg tackling av Lantz. Jag har faktiskt inte tittat lika. Det blev en liten miss med kommentarsfältet och det här när YouTube bestämde för sig för att ändra om mina policies. Och jag fattade inte exakt. Jag ändrade om dem. Och sen så bara var det någonting som inte stämde. Så det gick tillbaka. Och sen så gjorde jag om dem igen. Aj. Och då råkade jag väl in typ att det var barnsäkert. Eller sånt där, eller anpassat för barn, menar jag. Vad hände här? Bara en backlinje står och sover. Wahlström snurrar runt. Så då bara stängdes kommentatorsfältet av. Och det gick inte att kolla i så här fönstermode typ på era plattor och mobiler och sånt. Men det ska vara fixat nu i alla fall. Så nu får ni kommentera på. Aj. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Claudio. Backlinjen verkar ju inte vara på topp. Bara för att jag sa att de skulle hålla tillbaka sina känslor i början. Claudio släpper in två mål på 20 minuter. Det var inte bra för din whackning då. Din whackning. Joelsson steg i graderna där. Men hallå, vad är det som händer? Kan vi få ett anfall här nu då? Kuso. Ut till Mycklebust, Granberg. Kuso. Ut till Mycklebust. Guldfoten. Synd där. Granberg. Dovin räddar. Ja, som sagt. Vi tappar Johansson där ute på högkanten. Han var ju slash anfallare. Han var ju ganska viktig. Men det känns ändå som att vi har... Det känns som att vi har ett bättre lag i år. Skulle jag säga.
Dock så står vi lite högt med backlinjen. Och vi har 3-0 efter 34 minuter. Det är helt galet det här. Vad sjukt. Vad är det som händer? Då blir jag ju riktigt, riktigt ledsen här alltså. Utmanar försvaret. Hade inga problem med dem förra säsongen. Men kan bli ett målvaktsbyte redan i halvtid faktiskt. För att bara utröna om det är målvakten eller backlinjen som är Henry B. Andra målet för säsongen. Stabilt. Mycket viktigt att vi fick ett mål innan halvtid där. Psykologiskt viktigt. Men ni vet ju vad som händer. Aggressiv. Jag förväntar mig att ni rycker upp er. Dodds underpresterar. Och det grövsta. Här kommer Hammarby igen. Kontra nu då. Svensson. Oftast när jag smacktakar mina egna spelare så brukar de svara med att göra mål. Dodds, du har varit sämst. Funkar alltid. Mr. Jostics smacktak, han står här nere och skriker. Kolla, han står med armarna i kors och bara inte nöjd. Dock så sumpade han i första läget. Men han satte andra läget. Pretty nice. Har vi någon höger ytter att slänga in? Nej, det har vi inte. Här då, Granberg. Granberg, han har bra skott. Usch, bra räddning av Dovin. Nu är vi på gång igen. Nu är det bara ett mål som skiljer. Så nu är det match igen här. Vakna liket. Järnkaninerna. Svensson. Oh. Här kommer Hammarby. Lantz driver ut. Lövik säljer sig billigt. Bycklebust får inte bort den. Svensson dock. Gåsan, passa. Ah, okej, okay. Inte han jag tänkte att du skulle passa, men highlight kan inte sluta när Bycklebust får bollen. Det är då en highlight ska börja. Mestadels för att han heter bara Bycklebust. Miguel. Dodds. Koso. Han har också en helt okej bössa, men blockerat. Miguel, han har varit riktigt dålig. Miguel, dålig. Sämst. Där är han. Koso. Ja, lite kort pass, men det går fram. Svensson. Oh! Lövik, inlägg. Bort med från Olsson där. Spännande. Dryga halvtimman kvar. Svensson. P. Larsson. Inlägg. Oh. Dodds gick i djupet. Stockbäck. Ska vi slänger om här då. Odd Backer. Han måste ju släppa loss någon gång. Jag går med Backer. Vi testar så. Gör det bytet. Hoppsan, fel knapp. Tryck framåt. 20 minuter kvar. Kvart kvar. Ingenting händer. It's time. It's time to do the deal. Koso. Nwachukwu. Pressande forward. Ytteranfall. Ytteranfall. Bekräfta. T.
tidiga inlägg. Raka spel. Kom igen nu då gubbar. Vi måste få in ett mål till den här så va? Oj, sån. Dubbelklick. Aj, aj, aj. Inte släppa in. Ja, Joelsson ser ut att stå i premiären kan jag säga. Ta mig en chokladbit på det. Nej, nej, inte nöjd. Inte nöjd, gubbar. Jag trodde vi skulle ha ett litet Svenska Cupen. Trevlig den Svenska Cupen tid tillsammans här. Men icke. Bayern 4-2. 4-3. Dodds. Mycklebust. Miss swing. Svensson. Min den. Passa in den. Nortunko. Lövig. Offside. Ja. Nej. Besvikelsen är stor. Och åker ut mot rivalerna. Inte bra. Jag ska gå och ta mig en chokladbit till. Leta efter en vänsterback. Och sen vad tyckte de här om att vi skulle aj då. Semifinal minst. Det var inte bra. Stort minus att det var rivaler också. Två träningsmatcher. Sen återkommer vi då alldeles strax nu med premiäromgången mot Giffarna uppe i Sundsvall. Men vi spelar på hemmaplan, telefonskiosken. Så vi hoppar över till premiären helt enkelt och vi gör det nu. Yes box, vi är tillbaks och två träningsmatcher är avklarade och dagen är här. Det är allsvensk premiär och det var ju då hemma mot Giffarna är det. GIF Sundsvall är det vi ska möta hemma. Jag utsåg Mycklebust till en ny vicekapten. Ja, 75% av det var för att han heter Mycklebust i efternamn. 15 lagarbete, 13 ledarskap, 22 bast bara. Men Mycklebust, bra namn. Bra ledare. Så är det, så enkelt är det. Jag har inte hittat någon som jag tyckte var värdig att värva. Jag tänkte att vi går igenom klubbvisionerna nu eftersom säsongen börjar så att säga. Jobba inom lönebudgeten. Kommer inte vara några problem tror jag. Vi har 1,9 miljoner kvar på banken. Dock bara 8 miljoner kvar drygt att värva för på grund av att jag pumpade upp vinstbonusen för Allsvenskan och Europaspel så de spelarna ska känna sig motiverade att vinna matcher där. Värva spelare för att sälja med vinst. Jag vet inte om vi har sålt så jättemycket spelare, men jag antar att vi har fixat det. Och treårskontrakt och vi har inte sett några riktiga nya. Så nya spelare. Slutet på den här säsongen då. Vinn Allsvenskan. Vi får se. De vill att vi ska återerövra Allsvenskan igen. Semifinal i Svenska Cupen är redan kört. Så det är egentligen det vi har jobbat med. De har inget avklarat Champions League 2026. Say what? 2026 avklarat. 2027 utmana om titeln i Allsvenskan. Avklarat. Vinn Allsvenskan 2028. Avklarat. Wait, det här är inte alls broken. Bra jobbat Sports Interactive. Inte alls problem. Vi har redan vunnit Allsvenskan 2028. Vad bra, då vet vi det. Vi behöver inte spela mer. Vi vann Allsvenskan 2027. Nej, vi utmanade om titeln och så vann vi den 2028. Så då var det klart. What? Varför står det så för? Strunt samma. Vi kan även kika lite på ekonomin. Den dalar lite grann. Ligger runt 60 miljoner. Men en stabil budget så att säga. Om ett par år så har vi bara förlorat några miljoner. Så ekonomin frodas och mår bra. Så det är inga problems.
Matcherna vi spelade var 2-2 mot Gefle och 3-0 mot Helsingfors HIK. Inget så här jättespännande. Mycklebust med Screamer ute på vänsterkanten. Som vanligt, det är sånt han gör. Gamla Mycklebusten. Han debuterade även för norska landslaget. Så vi slänger in Joelsson i mål då. Efter Claudios missar mot Hammarby. Mycklebust, Peda, Bajse, Lövik, Koso, Näsholm, Stockerbäck, Svensson, Miguel högst upp spelar Dodds igen för en chansen. Som sagt, jag är ju inte helt trepoängare. Och det är underbart, men en trepoängare. Obesegrad de senaste 4 matcherna mot Giffarna. Det är en ny match. Koso spelar... har Kuse plats i laget något att göra med ett löfte till honom? Jag vet inte vad det är för överenskommelse ni pratar om. Lövviks mångsidighet när det gäller utmaningar han gör starkare. Det som är trevligt är att tre spelare tror jag det var som gick ut och sa att jag var nöjd över att jag höll mitt löfte med att förstärka truppen. Så det... Det får man ju se som positivt. Att vi har en värvat bra. Relativt bra. Sen om det räcker hela vägen. Det får vi se. Och vi får se om vi också behöver tweaka om taktiken lite mer. Vi såg ju ganska öppna ut mot Hammarby. Om man ska vara mild. 11 minuter. AIK leder derbyt med 2-0. Spännande. Helsingborg är tillbaka i Allsvenskan. Gjorde mål mot Göteborg precis. Lövik. Dodds. Lövik. Slå in bollen bara. Mycklebust. Så ja. Ja, där var ju ingen. Luis Miguel. Vart är du någonstans? Bajsen. Spelar hem den. Till Joelsson. Joelsson till Bajsen. Bajsen till Joelsson. Är det spännande? Är det bra underhållning? Koso. Bra boll till Dodds över backlinjen. Vem hade anat? Börjar känna lite så där Akpabio-vibbar på honom redan. Selvinbra stats men kan inte göra mål. Vi har ju den gamle Selimani på bänken idag tror jag. Så att do not fear. Stockbäck. Stockerbäck är väl spelaren som sagt som jag ser fram emot och ser vad han kan göra första året i Allsvenskan. Känns som vi kommer lätt kunna sälja honom till bra Joelsson. Lätt kunna sälja vidare honom för 40-50 miljoner när den tiden kommer. Annars inte så mycket 6 skott på mål, inte ett enda i mål. Not happy. Selmani sitter på bänken. Redo att dunka in några i andra halvlek. Och så får det bli. Selmani in. Dodds ut. Och pressande forward, ja, precis. Kanske inte funkar att spela någon annan anfallsroll i den här taktiken än pressande forward. Här då kan vi kontra här nu, ta bollen. Backlinjen står högt upp och Lundberg dundrar in den i planket till att säga. Mer direkt tycker min assisterande att vi ska spela. Oj. Sure, nu gör vi det då. Här då, Selmani, Svensson, Lövik, Koso, Stockbäck. Koso Stockbäck. Nej, Lövik här då. Inlägg och... Astrid Selmani. Skulle vara fint om man kunde göra ett par mål första omgången. Bara för att komma in rätt i den här säsongen. Inte mycket händer. Svensson 6,3. Vi slänger in gamla Jakeyboy.
it, do it. Han gjorde mål som sagt i en träningsmatch alldeles nyss. Så varför inte testa honom? Kanske skulle ha börjat med lite mer attackerande där i andra halvlek. När vi hade dominerat första halvlek så mycket som vi gjorde. Nu känns det som det kan gå hur som helst. Bra. Stockebäck. Stockebäck. Nu då. Selmani. De där gillar han att jobba på. Men han dundrar den över. Kom igen nu då. Kom nu. Nu jagar den. CF. Kom igen nu. Näsholm. Ut. Granberg in. Kom igen nu då. Tryck framåt. Ett mål bara. 7 skott på mål har vi haft. De verkar stiga på också. Men det ser ut att vara en klassisk 0-0 match det här alltså. Om inte Stockebäck hittar på något här nu. Slå en macka. Åh, han slår mackan. Selmani. Ser ut som bollen rullade in mot mål. Men rullade inte in mot mål. Jaha. 0-0 mot Sundsvall. 4-2 torsk mot Bayern. Det var ju inte det vi ville se. Från laget. Oj, kom mangla på Hammarby 3-0. Kan vi få ett läge till? 15 sekunder kvar. Lyfter den jättelångt, men nej. Kan vi stressa dem? Vinn den bollen nu. Så ja. Så slår du en boll. Så ja. Och du... Nej. 0-0. Gubbs and girls of the internet. Intressant, intressant. Vi får se. Jag kanske kommer göra... Jag vet inte om man vill ha... Första frågorna jag hade i YouTube-avsnittet var ju vad vi vill se när säsong det här börjar wrappas upp. Ska vi fortsätta? Ska vi göra en helt ny save eller ska vi fortsätta ut i Europa med Mysterio Stick? En annan grej jag tänker är, ska vi göra oftare avsnitt men kortare avsnitt? Så att det kommer mer avsnitt hela tiden men de är lite kortare. Eller ska vi göra lite längre emellan men långa avsnitt? För jag tänker att det inte är jätteintressant att kolla dem som nu kommer in i gröten här mitten säsongen och så, så är det inte så här superintressant att se, utan man vill ju se mitten eller början lite grann, mitten och sen slutet, det är det som är det göttigaste så att säga. Skickas ner. Så två frågor som ni får med er där, så ni får gärna skriva svara på dem. Så får vi säga på återseende igen. Ha det så gott, tack för att du har kikat. Bye bye. We'll be right back.